Den här veckan har svensk flyktingpolitik vridits om rejält. Från att vi har skilt ut oss på den europeiska kartan med mycket generösa regler så vill nu regeringen anpassa politiken till EUs absoluta miniminivå. Matilda Brink-Larsen, du jobbar ju med flyktingmottagande här i Göteborg. Hur reagerade du när du fick höra nyheten om de här nya bestämmelserna? Jag blev väldigt besviken och besvärad utav det. Just utifrån att den här senaste tiden så har vi i alla fall här i Göteborg och jag vet i många andra kommuner mobiliserat oss och tagit ett kraftansamling och gjort ett väldigt gediget arbete. Vi har samlat på oss mycket erfarenhet, kunskap och kompetens och jag hade räknat med att regeringen nu skulle befästa den, fördela ut den, att vi skulle lära oss mer av varandra och att vi skulle se till att göra det här mottagandet mycket, mycket bättre. Så att det kunde nå ut till fler och att vi skulle kunna ta emot fler människor på ett bättre sätt. För jag tänker, dina boenden är väl också fyllda till bristningsgränsen. Kan du ta fler? Absolut. Alltså jag har en ganska hög kapacitet. Om vi fyller den så kan vi ta emot 500 barn uppe på Gärdsås Transit. I Göteborgs stad så har vi löst detta genom att dels har vana chefer gått in och börjat och startat upp det här boendet. Men vi har också bemannat det här boendet med personal från de olika bemanningspoolerna i de olika stadsdelarna. Vilket gör att jag faktiskt har medarbetare som gör ett fantastiskt jobb. Jag är så grymt och sjukt stolt över dem. Men de saknar erfarenhet. Det är inte de jag ser i de vanliga ansökningarna när jag rekryterar till det ordinarie boendet där jag faktiskt sitter som gruppchef. Utan det är människor som faktiskt vi har i våran stad och som nu går in och gör ett fantastiskt arbete. Men de din gräns är inte nådd helt enkelt? Nej, den är inte nådd. Okay. De tar hand om det svåraste. De möter barn varje dag som hamnar i chocktillstånd. Delger oss berättelser om att de har behövt att sälja sina organ på vägen för att klara finansiera flykten. Och det här gör de. Och om vi nu har liksom lyckats mobilisera den här typen av medarbetare på så kort tid, tänk då så mycket kompetens vi faktiskt har i vårt land som vi fortfarande inte har nyttjat. Okej, det är den här typen av historia. Ja, men lyssna nu. Ja, men jag vill höra på Karin Eriksson då, som är kommunalråd i Norberg, en liten ort som också har tagit emot många, många flyktingar. Ja, det stämmer. Åsa Eriksson, förlåt. Åsa Eriksson heter jag. Det blev fel förnamn, men funktionen var rätt. Ja, ja. Vi är en ort med 5750 invånare och har just nu ungefär 900 asylsökande. Och lägger vi till de ensamkommande barnen och de 315 som har invandrat hittills i år så har vi en befolkningsökning på 22%. Och vi har inte mer plats just nu i skolan. Och vi har undervisning i förråd, i skolbibliotek, i aulan, i gamla prästbostaden. Och kommer det fler barn till oss nu så blir det tyvärr utomhusundervisning tills vi har fått de hyrda klassrumsmodulerna på plats. Men det är helt rätt. Tycker du att din regering gör rätt då? Ja, jag tycker det. Det är tragiskt att vi har hamnat här. Det är ett misslyckande för EU att man inte har kunnat dela på ansvaret. Det är ett misslyckande för Sverige att inte alla kommuner gör samma fantastiska jobb som man gör i Göteborg och i Norberg på många andra ställen. För det finns många kommuner som än idag inte tar samma ansvar. Men vi ska veta att det finns ungefär 200 000 människor i vårt mottagningssystem som ska ut till kommunerna. Så det här arbetet kommer behövas och vi behöver lära oss av det. Titta på Göteborg och andra som lyckas bra. Men vi kan inte ta emot 10 000 nya människor i veckan under överskådlig tid. Det blir en halv miljon människor det säger per du. År. Vi kan inte ta emot. Vad säger du, Matilda? Vi kan inte. Nej, men jag tänker att nu, precis som du säger, att vi har faktiskt stationerat goda exempel. Och nu handlar det ju faktiskt om att förvalta all den sammantagna kunskapen. Det är ju den typen av historia vi ska skriva och ingen annan i det här landet. Vi ska fortsätta att vara ett föredömligt folk. Vi ska bjuda på vår generositet och vi ska göra det så himla bra som vi bara kan. Och jag är absolut inte tveksam till detta. Jag tror att vi klarar av det. Men vi ska ju inte sänka oss till en miniminivå. Varför då? När vi vet att vi har så otroligt mycket mer kapacitet och förvalta. Men det är ju en sak med viljan att göra pengar om man inte har lokaler. Ja, fast så är det ju. Jag pratar ju också med kommuner i Sverige varje dag eftersom barnen som bor hos mig faktiskt blir anvisade till olika kommuner. Och absolut finns det kommuner som säger att våran gräns är nådd. Det finns kommuner som har systematiserat det och säger att vår gräns är nådd och placerar barn i andra kommuner. Fast de egentligen borde ta hem sina barn. Och det finns kommuner som fortfarande har kapacitet. Alltså jag eftersöker någon som kan organisera det här och fördela ut ansvaret så att det blir mer jämnt fördelat. Att vi avlastar de som har hög belastning och faktiskt ger dem mer utrymme. Och det tycker du inte att Åsas kapacitet. Regering gör nu då? Nej, det tycker jag inte. Nej. Jag tycker faktiskt borde att det här inte det är en bra sak att försöka fördela det istället då? Givetvis, och det kom ju sånt besked idag. Att
ansvaret ska fördelas mellan Sveriges kommuner. Och det har vi från Norberg ropat efter länge i flera år och flera med oss. Att det är bra att det äntligen kommer på plats. Så i grunden så tror jag att vi vill samma sak. Men just idag, när vi har 200 000 människor som väntar på att placeras i en kommun, så måste vi få det här andrummet som statsministern pratar om, så att vi kan jobba mer långsiktigt och strategiskt med integration, lära oss av goda exempel, utbilda fler lärare, förskollärare, socialsekreterare, vad det nu är vi behöver. För just nu så är i alla fall i Norbergs kommun gränsen nådd. För du sa till oss innan, vet jag, att du är lite rädd för att den här politiken kommer att göra att flyktingarna istället, medan vi skaffar oss andrum, så fastnar flyktingar vid taggtrådsstängseln i vinterklimat. Jag kommer inte ihåg dina exakta ord, men... Ja, så är det ju. Om inte men om andra du känner så, länder känns det i Europa ställer förfärligt. Nu måste ju människor söka asyl i Danmark, i Belgien, i Nederländerna, i Storbritannien. Det finns fler länder i Europa än Sverige. Vi måste hjälpas åt. För det är klart att om de asylsökande som kommer till Europa skulle fördelas över hela Europa, då skulle vi fixa det. Okej. Vi ska byta lite, jag får stanna kvar här, men Miljöpartiet som ju sitter i regeringen har ju då historiskt haft väldigt stor del i att skapa den generösa flyktingpolitiken med väldigt generösa regler i Sverige. Nu i sittandes i regeringen så går de åt motsatt håll den här gången, och en del Miljöpartiet har sagt att det är som att skära ut hjärtat ur partiet, och det var verkligen en väldigt plågad, märkbart plågad Åsa Romson som deltog i presskonferensen häromdagen. Jag ska vara helt ärlig, vi har haft under den senaste tiden ett antal väldigt svåra debatter i partiet just kring verklighetsbilden. Men de senaste veckorna har jag blivit helt övertygad om att bästa sättet att hjälpa mina miljöpartistiska kommunalråd är att ändå göra någonting. Ja, Livia Ginters, det är för er skull gräsrötterna i Miljöpartiet som man gör det här då? Och samtidigt så är ju verkligen inte en beskrivning som vi själva känner igen. Jag sitter i Stockholmsregionen och har kontakt med flera kommunalråd som säger vi känner inte igen. Vi säger att ja, det finns utmaningar, men vi behöver inte andra, vi behöver verktyg. SKL kom också ut igår med ett antal väldigt praktiska åtgärder på hur man skulle kunna se till att gamla lokaler istället blir bostäder, se till få fler att kunna undervisas utan att behöva oroa sig för att man ska ha en ordentlig lokal, utan att man också via distans. De möjligheterna finns, de borde vi ha tittat på. Istället har vi nu kommit i en situation där vi sa okej, nu fick vi nog, vi kunde inte. Vad hände efter det? Frankrike, premiärminister Wall sa nej, vi kan inte ta emot fler. Danmark sa nej, men vi måste fixa interneringsläger för de som nu var på väg till Sverige för att kunna centrera våra flyktingar. Jag hör ju på din röst att du är rörd över detta. Jag är jätterörd över det. Ditt parti är med och försvårar för människor att söka skydd i Sverige nu. Jag förstår, och jag har all heder för Åsa Romson och Gustav Fridolin som också har gjort och varit med. Men jag tror att man inte riktigt förstod att vi var redan förra gången väldigt nära våran gräns. Och nu man då? Brukar prata om... Hur är det med din gräns nu? Min gräns är, om det inte kommer en väldigt tydlig förbättring ganska snart, så vet jag att det inte är bara jag utan väldigt många som funderar på vad är det som händer, vad är vårt parti. Däremot så vet jag också att ja, det är kanske absolut bästa möjligheten för Sverige, men om vi tittar på ett helt europeiskt perspektiv så var det här det värsta vi kunde göra. Det värsta ni kunde göra, Peter Eriksson, det är ju... En sviken medlem som sitter här. En sviken ja, jag parti- tror att det är väldigt arbetare. Många som tycker det här är jättejobbigt bland miljöpartisterna, och det tycker jag också. Men jag har försökt att följa det här på nära håll, den här diskussionen och förhandlingarna som har varit. Och jag vet att det var tyvärr det bästa av de dåliga alternativen som vi valde i det här. Miljöpartiet har förhandlat stenhårt under hela helgen. Och det var det minst dåliga av de alternativen. Ett alternativ hade naturligtvis varit att hoppa av och strunta i alltihopa. Men då hade vi ovanpå flyktingströmmarna, ovanpå terrorismen som drabbar Europa nu och ovanpå kriget som är runt hörnet haft en regeringskris. Och jag tror inte alls att svenska folket hade velat ha det. Och men det hade inte, du det var värt att det hade inte gynnat flyktingarna, därför att då hade det hade slutat med att vi har fått en politik där Moderaternas och Sverigedemokraternas hållning hade blivit den som har fått genomslag i Sverige, och det har varit mycket sämre för flyktingarna. Ja, Olivia. Gjort är gjort. Nu är det väldigt viktigt för oss att hitta en möjlighet att gå tillbaka, så att sluta ha tillfälliga uppehållstillstånd också för barn.
bland annat. Det absolut värsta är medicinsk åldersbestämning är någonting som inte har något stöd i läkarsamhället. Och vi håller på nu på att avgöra öden för barn som är, står på gränsen. Men tycker du att det är okej att Miljöpartiet stannar i en regering som tar de besluten då? Jag tycker att Miljöpartiet har hamnat i ett slags gisslandrama där man har hamnat i händerna på Socialdemokraterna. Linjerna går inte längre höger och vänster, utan jag tror att också Frida håller med mig att det handlar om auktoritära partier kontra mer liberala. Vi kommer att visa på det alldeles snart. Jag vill börja läsa här för att jag hittade den här debattartikeln från innan valet. I Dagens Nyheter i maj förra året så skriver Maria Färm, som ju är flyktingpolitisk eller migrationspolitisk talesman, Gustav Fridolin och Åsa Romson, och en mening här kändes extra anmärkningsvärd. Vi kommer aldrig att försvåra för människor att komma till Sverige. Då tog aldrig slut den 23 november 2015, Peter Eriksson. Ja, alltså det där var ju inte särskilt smart, därför att inte Maria Färm heller kunde ju veta att den utvecklingen skulle vara så att vi på 2 månader får in 80 000 flyktingar till Sverige, och att det bara är Tyskland och Sverige som tar emot på ett generöst sätt. Det här hade ju överhuvudtaget inte varit ett problem om de flesta länderna i Europa hade tagit ett hyggligt ansvar i den här frågan. Men så är det inte. Och i det skedet så har jag viss förståelse för dem i Norberg och Stefan Löfven och Morgan Johansson som tycker att nu orkar vi inte med och samhällsfunktionerna är ansträngda. Men är de ansträngda eller är det en kollaps? Ja, det är inte en kollaps. Men de är ansträngda idag, och vad en del då är oroliga för att kommer det ännu fler framöver, och det säger ju UNHCR och FNs organ att det kan det mycket väl göra, då klarar inte Sverige av det. Men jag tycker att jag kan vara stolt över att Miljöpartiet har ändå lyckats bevara asylrätten i det här. Och det var det som Moderaterna ville ha bort. Och nu skrattar du, Frida Johansson. Ja, ja, vad den är urholkad, men den finns kvar. Därför att hur man finns kan den fortfarande kvar för komma, de som inte har ID-handlingar? Man kan fortfarande komma till Sverige om man har ID-handlingar och få sin asyl prövad. 90% av de som sökte sig till Sverige som hade ID-handlingar. Som man var innan. Kommer nu bli försvårat för. Jo, det är inte bara Miljöpartiet som är gisslan i den här situationen. Ja, det är ju vi allihopa. Det är ju ingen som skulle vilja att vi var här. Det är ett misslyckande för EU. Mm. Hade vi lyckats bättre med det som regeringen har försökt med, så hade vi inte behövt vara här. Jag tror inte att någon socialdemokrat tycker att de åtgärder man vidtog i tisdags är bra. Men de är nödvändiga för att vi ska kunna ta hand om de människor som kommer till Sverige på ett bra sätt. För att vi ska kunna ta hand om de människor som redan har kommit till Sverige på ett bra sätt. Det är helt nödvändigt för att men vi ska klara det. Men då tar vi alliansaren här nu, Frida, från Liberalerna som ni heter numera. Jajamensan. Ja, jag förstår inte hur man kan säga att man gör den här uppgörelsen för att värna flyktingarna. Det är ju flyktingarna man stoppar för att komma hit. Man säger vi behöver ordna mottagandet och därför så måste alla andra vänta. Men de som väntar är ju de som behöver komma hit och få skydd. Att säga att man gör det här för flyktingarnas skull, det är helt enkelt inte sant. Inte minst när man ser att den här krisen som Peter Eriksson är inne på inte är så utbredd. Det är inte ett nationellt problem, det är ett lokalt problem som kan lösas med lokala insatser. Och när man tittar på de här oerhört radikala åtgärderna som faktiskt handlar om att man begränsar asylrätten. På vilket sätt gör man det för de som inte är fullt pålästa här? De flesta flyktingar har inte pass. Då säger de människor att det där handlar om att de slänger sina pass, att de inte vill berätta vad de har varit. Det finns de flyktingarna som gör det. Det finns de som uppmanas av flyktingsmugglarna att göra det. Men de flesta kommer från länder där man inte har pass, där statsapparaten har rämnat, där man inte får ut dem. Man är en politisk flykting och har inte fått pass just av den anledningen, så därför kan man inte ha med sig det. Man hann inte hem när kriget bröt ut, eller man har blivit av med sitt bagage i Medelhavet. Man var tvungen, flyktingsmugglaren sa du måste lämna tillbaka det, det här är en del av din betalning. Och med de här kraven på ID-kontroller även på tåg och bussar och sådär så kan man inte komma. Så vår gräns utanför vår gräns helt medvetet, därför att om flyktingarna kom till vår gräns så skulle de kunna söka asyl. Helt medvetet har man då urholkat asylrätten eller till och med Vad man kan hoppas på att göra det här ännu lite bättre är ju att nu bjuder då regeringen in till diskussion med Liberalerna och Centerpartiet bland annat, och det finns ju en chans att man kan göra det ytterligare ett steg bättre, men på vägen har Miljöpartiet till exempel lyckats att de barn och barnfamiljer som är här kommer att beröras av de regler vi har idag, inte av de som kommer framöver. Det finns ett antal saker som inte hade varit om
om inte Miljöpartiet har lyckats ändå göra vad de kan i förhandlingarna. Så länge som aldrig betydde aldrig i er politik. Ja, alltså det där är, var inte ett smart uttalande. För men man är det kan det inte riktigt veta som inte är smart, hur framtiden eller är det? Ser okay, ut. Okay. Ja, det jag vill släppa in Johan Forssell också från Moderaterna. Peter Eriksson sa ju här att hade de inte gått med på det här mot sin vilja som det låter, så hade ni och Socialdemokraterna gjort upp. Hade det blivit så? Har han rätt eller? Jag tycker det är lite märkligt faktiskt att höra då en företrädare från ett regeringsparti sitta här och liksom försöka skrämmas med andra partier istället för att ta ansvar för sin egen politik. Alltså antingen så står man väl för den politiken och tar ansvar för den, eller så genomför man den inte. Det man måste se här nu är att vi har faktiskt överlag i Sverige en akut situation. Alltså vi har nu handläggningstider på Migrationsverket som är upp mot 2 år långa. Vi ser att vi kan idag inte ens garantera alla människor som kommer till Sverige tak över huvudet. Vi ser en stor bostadsbrist. Vi ser också kostnader. Det handlar om 50 miljarder kronor de kommande 2 åren. Så att det är bra att höra att det fungerar gott här i Göteborg. Men överlag så skulle jag säga att vi har en situation som började bli ohållbar och som nu har blivit ganska akut. Och du pratar om kollaps, eller hur? Men det där är ju... Ja, jag tror att vi, om vi inte gör någonting nu, utan om vi bara fortsätter prata om hur vi vill att verkligheten ska vara istället för att ta fram åtgärder för att hantera detta, de här? Då kommer vi att få en saker nu. Men vad vi bör göra är att vi bör göra saker som är bra för integrationen och som tryggar flyktingarna som kommer. Och de här förslagen är precis tvärtom. När man säger att man ska ta en paus, att man ska ge andrum, då säger man att man ska göra det för handläggarna på Migrationsverket som arbetar mycket, eller Arbetsförmedlingen, eller alla andra som gör integration. Jag jobbar som psykolog, jag jobbar med traumatiserade flyktingar. Behöver du en paus? Nej, vi behöver ingen paus. Vi är inte oroliga för att det kommer fler. Vi vet vad människor går igenom och skulle aldrig tänka tanken på att stänga gränsen. Men det som gör oss oroliga, det är de här förslagen. Därför att vi vet att när patienterna kommer efter april så kommer de att ha tillfälliga uppehållstillstånd, känna utvisningsskräck varje dag, inte kunna återförenas med sina barn. Vilket Liberalerna för övrigt då har bestämt sig för att ställa upp en fight för. Så det kan väl Peter Eriksson vara glad för att vi bidrar med då. Men Johan Forssell, inom alliansen är det ju det är precis som skiljelinjen går inte längre mellan allians och opposition eller ja, regering numera. Men jag tror det finns en bild av att vi måste göra någonting för att hantera situationen. Sen tycker vi uppenbarligen olika och det finns olika uppfattningar inom partierna också. Men ni vill gå ännu längre, eller hur? Ni vill ju vid gränsen skicka tillbaka alla som precis, de här förslagen man lägger har landat i ett annat EU-land som först. Handlar om att vi ska harmonisera oss med EU. De tycker vi i grund och botten är ganska bra, även om vi inte har tagit ställning till vart och ett av dem än. Men man ska också veta att det här handlar om vad vi ska göra då framme i april. Och vi har en akut situation här och nu. Det här är en gemensam utmaning för hela EU. Och då vill vi att den som kommer till Sverige, som inte har registrerats i något annat EU-land, bör då vända om och göra det. Precis som förordningen är tänkt att fungera. Det här är en gemensam utmaning för hela EU och vi måste få hela EU att ta det ansvaret. Annars kommer detta inte att fungera. Men det är inte så Dublin fungerar. Så vad ni försöker skapa ett system som inte finns och försöker ni låtsas som om Dublin ska fungera så. Men om en flykting har tagit sig igenom Europa och inte är registrerad någonstans så finns det inga mellanstatliga avtal som gör att vi kan putta dem till Danmark och säga vi hoppas att ni tar hand om dem. Då har vi ett ansvar för dem som men Frida, kommer hit. Men Frida, i bara den sista dagen här så har SVT fått hjälp av Novus att göra en opinionsmätning där 50% av väljarna säger att det här är nödvändiga beslut och ytterligare 25% tycker att man ska gå längre, ungefär som Moderaternas politik. Mm. Så majoriteten stöttar inte dig här då i den här viljan att göra något annat? Oerhört sorgligt. Och det är ju det Johan och Moderaterna föreslår är ju också finns en del lagbrottsproblematik i det. Men låt mig ge ett exempel. För i september i Haparanda så kom det ett par flyktingar som skulle ta sig över gränsen till Finland. Många transitflyktingar till Finland. De möttes av 600 personer på den finska gränsen som stod i armkrok och sa ni är inte välkomna här. Tänk dig det, att du kommer från krig, du har din gamla mamma med dig, du bär ett spädbarn på armen, du har ont i kroppen efter tortyrskador och så ska du äntligen komma fram till trygghet och då står de här biffiga vita männen och säger du är inte välkommen. Och sen när de tvingas stanna i Sverige så kommer den här integrationspolitiken och de är inte välkomna här heller. Men och då kan man säga att det är inte det Sverige gör, men det är det Sverige gör. Fast vi gör det med en administrativ åtgärd som lägger vår gräns utanför gränsen. Okej, Åsa, nu får Åsa svara här. Alltså, jag håller med dig, jag vill inte heller ha tillfällig uppehållstillstånd för det försvårar integrationen. Men vi är i en situation nu där vi måste minska antalet personer som söker asyl i Sverige. Och det jag saknar i ditt resonemang det är vad ska vi göra och andra kommuner som inte hittar varken behöriga eller obehöriga lärare. Vi har anställt alla pensionerade lärare vi har hittat. Vi anställer 19-åringar rakt från gatan. Vi anställer obehöriga på socialkontoren. Vi hittar inte personal längre. Vi har inga klassrum. Vi har undervisning i förråd. Vad ska vi göra om det fortsätter komma 10 000 människor till Sverige varje dag? Vet du, man ska bita ihop.
Det är vad man behöver göra. Det är krig runt omkring i världen och människor flyr. Och vi lever i ett oerhört rikt land och vi har en fantastisk kapacitet. Och vi har kapacitet bland de flyktingarna. Men dessutom så korkar vi igen. Alltså, vi har haft en situation där folk har fått bo utomhus för att de inte kunde ta sig ombord tågen, för att de inte kunde komma vidare till kommuner som hade kapacitet att faktiskt ge tak över huvudet. Vi har själva skapat flera av de problem som vi nu har. Och också det som vi pratar om, alltså vi ska ge andrum och vi ska ge paus. GD, alltså generaldirektören för Migrationsverket, är själv skeptisk till en hel del av de här lösningarna. För att det handlar inte om andrum, det handlar om mer administration och mer byråkrati som de kommer behöva arbeta med. Jag tror att Sverige har gjort ett stort misstag. Vi har liksom gjort vår del. Vi har varit hyggligt generösa och tagit emot mycket folk. Och så har vi bit ihop på mötena nere i Bryssel och EU. Och jag tänkte att nu får väl ni också ta lite, istället för att säga ifrån ordentligt. Om Stefan Löfven hade osvenskt slagit näven i bordet och verkligen rytit ifrån där, så tror jag faktiskt att det hade kunnat bidra till en annan debatt. Men varför har man inte testat de där grejerna? För det är ju en del som har sagt att ni borde... Jonas Sjöstedt säger ju, betala inte en krona till EU om inte de ställer just upp. Det slutar egentligen bara med att vi får domstolen på oss och får ytterligare böter. Men jag tycker att vi borde vara tydligare och kanske men till vi exempel... borde vara tydligare, det är ju ditt parti som sitter men inte jag sitter på ministerrådsmötena och möter, det är de andra medlemsländerna när man möter dem som man måste säga ifrån. Och jag tycker Sverige skulle kunna vara tuffare och vi kunde ha varit tuffare tidigare. Och det här är väl i och för sig ett läge där som vi visar att nu måste någonting göras och man har ju fortfarande den chansen. Problemet är ju att regeringen har under ganska lång tid satt sitt hopp att vi bara ska få den här EU-lösningen, en omfördelningsmekanism, som i och för sig är bra, men det kommer ta flera år att förhandla fram en sån och få den på plats. Nu har vi faktiskt ett akut läge här. När jag reser runt i Sverige, då tycker jag det finns faktiskt en tydlig bild av att människor ser att det är en ohållbar situation. Då handlar det kanske inte så mycket om att berätta hur man vill att verkligheten ska vara, utan att ta fram konkreta åtgärder här. Men här säger de bit ihop och kavla upp armarna och sådär. Är det inte... Men vi har gjort det, och vi har gjort det under lång tid, och Sverige har tagit det ansvaret. Men Sverige med 10 miljoner människor kommer inte hur länge som helst klara av att ta hela det ansvaret som många andra betydligt större länder borde ha tagit. Och därför är vi det där idag, och då måste vi hantera det. Kommer de länderna ta det därför att du... Matilda, vad säger du? Vi ska ju stationera exempel, vi ska ju gå i bräschen för detta. Vi får skaffa oss en egen agenda och sluta och liksom hela tiden leva på vad andra inte gör. Vi ska göra det vi kan och som vi klarar av. Och vi klarar av det här. Vi behöver ju liksom på något sätt fördela ansvaret över vårt egna land. Och sen så förhoppningsvis så leder det ju till att det blir stationerade exempel. Vi kan väl skriva historia nu. Vi kan väl samla våran kunskap. Vi kan väl gå i bräschen. Vi kan väl göra levande exempel på hur vi kan få det här att fungera. Jag kommer aldrig någonsin ge upp den här kampen. Inte not so ever. Så är det bara. Nej, okej, men ni har gjort det, men hon ska inte göra det. Det kommer inte sluta komma människor till Sverige. Det kommer att komma massor med människor framöver också. Och vi kommer att ta emot många av dem. Men frågan är, kommer komma nu när man gör på det här sättet? Att det kommer bli svårare för oss som jobbar i verkligheten att ta hand om dem. Är ju ganska det kommer bli en smutsigare resa. Nu säger Stefan Löfven att nu ska vi lägga oss på miniminivån. Men tyvärr så ligger de flesta länderna i EU under miniminivån. Så att vi kommer fortfarande vara ett av de länderna. Hörrni, den här debatten kommer att... Vi kommer säkert bjuda in er igen till fortsatta debatter om detta. Tack så mycket. Tack.